Sverige ligger lite i utkanten av världen. Ja, det är väl det. I norra hörnan. Det är väl nästan ett understatement. Så då är ju min fråga, liksom, hur påverkas ni av en långsam infrastrukturuppbyggnad? Och hur påverkas ni av vår infrastruktur i era möjligheter att utveckla företaget vidare? Jag tänker väl mest egentligen ur ett personellt perspektiv, tänkte belysa det lite såklart, att när man är som vi, som du säger, vi bor i utkanten så att säga, och ungefär 10% av vår verksamhet är baserad till närregionen här, Nässjö, Jönköping och så vidare, så är det oerhört viktigt att attrahera bästa kompetensen, kunna jobba med de bästa leverantörerna, enkelt kunna ta sig till de bästa kunderna, kunna få de mest intressanta kunderna att komma hit. Och såklart att överhuvudtaget infrastruktur och inte minst järnvägen, inte minst också några möjligheter här, är oerhört viktigt för oss, ska jag säga, nästan livsavgörande. Så det är en väldigt viktig faktor för oss att vi hänger med och ligger i fronten. Vi har så många faktorer som talar emot oss egentligen. Så de här enkla, självklara sakerna måste vi, tycker jag, bli bättre på. Jag tycker faktiskt att man ser det i ett globalt perspektiv, så tycker jag att jag har också med att bryta vid 20 år, så att många år, och jag tycker liksom att jag tycker vi halkar lite efter här, så jag tycker det är lite akut. Så nej, utan vi är ju lite sådär i järnvägskulturens vagga. Nässjö. Och det fanns ju en fantastisk utbyggnadsenhet här en gång i tiden i Nässjö, som egentligen byggde alla spår med stora infrastrukturprojekten i Sverige. Till exempel Arlandabanan, vi var uppe i Norge, vi byggde Gammelbanan, vi byggde järnvägsanläggningar på Öresundsbron och så vidare. Så egentligen så gör jag samma sak idag, fast lite i egen regi. Så. På vilket sätt tror du att en extra satsning på tåg kan påverka era utvecklingsmöjligheter, och både som företag och utifrån att ni verkar här? Alltså det är ju lite sådär egoistiska där. Vi ser de här stora planerna som jag har fått presenterade för oss. Vi har precis passerat 40 anställda på 3 år, och vi tror ju att det här kommer skapa ännu mer arbetstillfällen. Och vi vill ju jättegärna vara med och förverkliga de här planerna. Vi har dessutom gjort en annan grej som många kanske sådär nästan säger att det är lite galenskap. Vi har faktiskt investerat i 2 stycken stora maskiner. Kostar 70 miljoner. Kommer faktiskt till Trelleborg nu på lördag. Och den 29 mars kommer en stor invigning på banan. De här maskinerna är egentligen till för att få ordning på standarden på den svenska järnvägsnätet. Det är de delarna som vi har redovisat nu till regeringen. Och vi fick tillbaka responsen att vi ska göra mer underhållsbesiktningar i egen regi. Och de andra 2 delarna har vi inte fått respons på från regeringen som är nöjd med levererat. Jag vet inte om Ola vill kommentera någonting mer i. Nej, du känner det? Utan i vårt län. Och ungefär dubbelt så stor nytta får vi ut av våra nya stambanor om vi har kloka bytespunkter och kopplingspunkter i vårt län. Och det tycker vi talar för att det här måste man uppmärksamma. Vi vet mycket väl om att det kostar oerhört stora pengar att göra de här lösningarna. Men ska vi ha resenärer på våra nya banor så måste vi fundera på det sättet. Och vi arbetar då med våra stationskommuner och likaså alla andra kommuner i länet i den här frågan. Men inte minst det här med stationslägen. Vi ser ju nu då att vi har Värnamo och vi har Jönköping med 2 nya stationslägen förutom nuvarande Jönköping Sil och Värnamo Sil. Var stationen exakt hamnar i Tranås vet vi väl inte i dagsläget. Men oaktat detta så är det ju av oerhört stor betydelse och intresse för regionen som kollektivtrafikmyndighet att se var hamnar de nya stationerna. För det kanske är så att vi från 3 stationer får 6 stationer att trafikera och att finansiera en sån trafikering. Och dessutom kanske en pendeltrafik mellan de här stationspunkterna då, i de här 3 orterna. Så att vi har naturligtvis från regionens sida ett stort intresse av att se hur det här är. En typ av argument och faktasamling på vår hemsida kring varför är det så väsentligt, varför är det så bra och viktigt med nya stambanor för Region Jönköpings län.
Och det här är ett levande material, så att den version vi ger ut nu är säkert inte samma version som finns framåt höstkanten. Men på hemsidan så kan ni hitta detta alldeles strax. Och det här är lite grann av de bilder som Kristin visade grann förut. Men det här är det transportnät eller det järnvägsnät vi kommer att ha framöver då. Både för den riktigt snabba trafiken, 320 km-trafiken, men också för den stora regionala trafiken med alla de möjliga bytespunkter och kopplingspunkter som vi ser. För att nyttiggöra de här investeringarna för hela vårt län och alla 13 kommunerna. Så för då är det viktigt att vi liksom ser det här sammankopplade nätet. Och likaså är ju regionaltågstrafiken med möjliga bytespunkter till de nya stambanorna ett led i att få ut nyttan utav de nya stambanorna för alla våra 13 kommuner och 340 000. När vi tog höjd för planeringen av dagen så sa vi att det är bra om vi lägger det en bit fram till den nya, för då har vi säkert alla de underlag vi behöver ha för att kunna prata ordentligt om vad det är vi ska göra i länsplaneprocessen. Då vet vi hur man arbetar nationellt plan. Och då tog vi till 1 mars, men det hjälpte inte. Vi skulle ha skjutit ytterligare lite på så. Och det är lite synd naturligtvis att vi inte har alla pusselbitar. Men jag tycker, när jag lyssnat av den här dagen, och jag hoppas att ni tycker likadant, att vi har ändå försökt beskriva så mycket vi känner till idag av alla de grunder som ligger för det fortsatta arbetet. Och det jag upplever är oerhört viktigt framöver för vår regions räkning, det är att vi är tydliga i vilka målbilder vi har för de här olika tidpunkterna fram. Vad det är vi vill uppnå utifrån vår region. Och då har ni märkt att det här dyker upp egentligen ett par, 3 olika tidpunkter. Vi har arbetat med nästa länsplan, där vi flyttar horisonten 4 år fram till 2029. Vi har Sverigeförhandlingens målbild med ett färdigbyggt med sista cykeln inslagen som är Katarina 2035. Och ni noterar att Kristin, när hon pratar om tåginvesteringar, pratar om en målbild där vi har ända fram till 2050. Och det är viktigt att ha det här väldigt långa perspektivet framför oss när vi diskuterar hur vägen kommer att se ut för att kunna komma dit fram. Och för att nå de här målen, då tror jag vi behöver vara tydliga i vad vi vill uppnå. Ju tydligare det är, ju lättare är det faktiskt att staka upp den vägen fram till målet och vad det är för åtgärder